Så det är bara jag tycker att vi bör göra en översyn när det gäller de grova sexuella övergreppen mot barn. Det handlar till exempel om sexuell posering, det handlar om barnpornografibrotten, så att vi skärper syn på de brotten. Och det är viktigt att sända en signal, både till förövarna men också till åklagare och polis om att detta är allvarlig brottslighet.